Nej! Kom igen, boy. I like the way you're down, boy. Nu ser jag plötsligt fyra stycken Dimmy Gaming. What the hell? Ja. Jag vet om att jag druckit lite öl idag, bara för det första dagen jag får dricka öl på länge nu, men alltså kom igen nu. We're making it hard. Jag vet inte hur man spelar. Hur spelar vet jag? Vet men hur det här funkar? Nej, det vet jag inte. Jag vet inte. Men man måste fortfarande... Tryck på T. Nej, gör inte det! Gör inte det! Klicka på T. Jag sticker. Jag tror det är... Jumbo, vänta på mig! Jumbo! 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 Ja. Får jag följa med? Du ser ni vänstra bort. Vad är det? Det är inte jag som neighbor, så att... jag hänger efter dig. Okej. Ja, då kan du aldrig... Nej! Nej! Det är jag är det, jag har ju nyckel för fasen. Ja, men det betyder inte att... Alltså, ni tre letar inte, så garanterat är ju någon utav er tre. Nej, det kan de inte. Det var ju inte ens jag som var mördaren. Nej, det var Jumbo. Nej, Victor är en idiot. Det var de kvar. Låt han där borta, eller? Han dog just här. Jag lämnar honom att dö. Titta! Du vet vem som är mördaren? Victor! Det är bara... Men jag antar att alla har sprungit och letat efter halva huset. Ja, ju. Sen är det ju så också när de blir tagen, så hör man inte dem länge. Kan någon checka grabben efter mig? Käka. Nej, checka honom. Vem är du? Ficklampan. Jag är rösta grabben. Demon är mördaren. Ja, det är inte jag alls det. Hej, hej. Blink. Men au. Det var inte snällt. Vad fuck är Cassidy? Var är Cassidy? Cassidy knockade mig och så sprang han iväg. Okej, var är Jumbo då? Jag vet inte. Den där jag vet är vi är två. Och två outnumbers one. Var det två outnumbers one? Va? Den bästa frågan är var fan Cassidy är någonstans och var Jumbo är någonstans. Nej. Vad kastar ni på mig för? Men au! Vad fan kastar ni på mig för? Det är han. Fuck! Cashity! Kasta på honom! Det är han! Men vad fan kastar du på mig för? Ja, exakt! Kom om du inte vill... Men fan! Nej. Va? Fan, kan man döda någon med en stol bara för jag skulle... Gärna vill jag döda Cassidy just nu. Död. Och nu kommer säkert mördaren att döda oss. Men stanna Demon, kan jag revive dig? Nej. Jag är död nu, det är han. Hej. Kan folk sluta kasta? Men! Sluta kasta. Victor! Okej, alla slutar kasta nu. Alla slutar kasta nu, så vi inte slutar kasta när jag mördar dem. Jag håller inte sent. Jag är rasta grabben. Okej, vem är den där nörden då? Just. Ja, men det är ju den som är nörden eller någonting. Bara för det kastar ju som fan på mig hela tiden. Döda han. Jag är fucking nörd. Döda. Okej, nu låter jag dö. Vi låter han dö. Det är ju mördaren, 100%. Den enda som inte vill prata. Kasta saker. Oj. Oj. Men du går i vägen och kastar! Så kul! Vi vinner nu! Andy? Det var inte mördare! Jag bara såhär, nu kommer hon! Här kommer mördaren! Det måste vara mördaren! No! Aj! Nej! Det var Demon! Det var Demon! Hela tiden! Det var hela tiden Demon Boy!
Skitu! Du får inte använda radan bara som demon. Vad? Du får inte använda skammen bara så du vet. Children hit. Det var ingen som berättade för mig. Nej, det var det inte. Och jag skulle berätta precis för demon. Jag skulle precis berätta för demon hur granne funkade. Men då tog han mig. Vad som du vet för demon? Jag tänker inte förklara någonting för dig mer. Jumbo? Ja? Är det du nu igen? Nej, det är det inte. Det är någon som följde efter mig och stängde dörrar efter mig. Det var jag som stängde dörren efter dig. Jaha. Hör det stänger i dong. Sitt och ha en liten fjong. Vad sjunger du, Victor? Det är jag! Ja, jag tror att det är Victor! Fuck detta! Hjälp mig! Nej! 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 Demon! Jumbo! Demon! Jumbo! Är inte här någonstans? Är du säker? Oh! Satan! Hej Demon! Fy fan! Vart ligger det då? Nej! Nej! Aj! Jumbo! Kom igen på! Nej! Kom igen på! I like the way that boy!